Så där ja, ja då ska vi ta herrarnas tredje dans också. Och då blir det Lothar Shaken Stevens. Som är trullad. Tack, Kurt. Tack, Kurt. If you should ever want to be set free, if your life's ours, your future lies with me. Well, I'm prepared to live a thousand years on. It's a love välkomna hit till oss i Träfte och våra nya fina Loge. Och välkommen att gå till Mittels orkester. Ska vi ha det här. Ge en applåd. Ja, som ni har sett, ni som har varit här tidigare, så har vi förändrat danslogsområdet ganska mycket. Som ni ser så har vi också förbättrat logen här inne. Ljusare och finare. Framförallt varför vi har den här provdansen ikväll, det är att testa golvet. Och vi är så lyhörda för vad ni tycker om golvet. Tycker ni det går för glatt och det går för trögt? Tala om det för oss, så ska vi försöka justera det som behövs till nästa lördagkväll när vi har premiär här. Som sagt, hjärtligt välkomna. Jag hoppas naturligtvis att vi ska ses här hela sommaren. Nu är Träfte IK, den ideella idrottsklubben här, driver och arrangerar dansen i egen regi. Den nya bilen
Vad tyckte ni om den nya renoveringen? Jättebra. Stor skillnad. Och till det positiva. Och golvet? Från början var det lite trögt, men nu är det kanon. Som du söker får du från mig. Och jag kräver inte pengar, guld och vin. Tre år som du söker, men jag vill. Men du har försökt. Bryt du mig för en älskling. Renovering av Täftos nya loge. Ja, men alltså, det är helt otroligt vad de har jobbat. Och så himla fint de har gjort. Och det är kanon. Och sen är det ju en sak till. Det är ju faktiskt, tror jag, så här mycket folk har aldrig varit förut. Du ser nu, vad kom det? Vad tycker du? Ja, jag är jättenöjd. Jättenöjd. Mycket folk och de verkar trivas allihopa. Några kommentarer på golvet som du har väntat? Ja, och de är idel positiva. Inte hört någon som har klagat faktiskt. Till och med folk kommer fram och säger, golvet är perfekt. Men det måste vara en glädje för er. Ja, det är jätteroligt för att det har ju varit lite, ja, inte rädsla men spänning att få till golvet så att folk tycker det är bra. Men det verkar så. Och det är ändå en smygpremiär nu som Micke spelar och vi hade ju tur med väder kan man säga. Ja, det kan man säga, absolut. Jag tror det är 500 personer ikväll, det är ju fantastiskt. Ja, vi har ju som ingen räkning ju. Nej, vi har ingen räkning utan vi bara gissar. Vi ser hur många bilar det är och jätteroligt att så många kom och ser hur fint vi har fått det. Och vi får idel beröm för allt som vi har gjort nu, både utvändigt här på området och inne i logen. Det går som en liten stolt upp nu då. Ja, varför inte? Jag är nöjd, men det är också de som har gjort det här jobbet alltså, som har gjort ett kanonjobb. De ska ha all eloge, absolut. Tycker om renovering och Täftos nya loge? Jag tycker det har varit jättefint golv. Välslipat och bra.
tycker du om renovering av Teftos nya loge? Jag tycker det verkar väldigt bra det här. Det verkar väldigt trevligt. Fint dansgolv och fräsch lokal och väldigt trevligt är det. Just you.